Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till The Prisoner of Ravenna, del 2. Och ja, jag har hållit på med det här rummet nu ett tag, men jag fattar inte fortfarande vad som är poängen. Jag har kollat igenom hela boken en gång till och det är så ingenting om några spakar eller någonting. Alltså det är så ingenting som kan ha med det att göra överhuvudtaget. Så han står, det står här. I will leave a trail of puzzles and challenges so it won't be easy to find me. Maybe I can use Sogtar and Solaria as well. Having something in each world that will have to be obtained before following me. Och sen står det typ, det är ju läget 3700, det var det som var till förut ju. Så det är inte med det. Ja. men alltså jag fattar inte, om man går in hit. Här finns det alltså 9 spakar. Och det kanske ni kan se, men i alla fall. Alltså, jag förstår inte. Men sluta öppna dig. Någon kombination måste det vara, liksom. Alltså, snälla. Alltså, jag fattar inte. För det finns ingen, liksom, ledtråd någonstans på hela banan. Jag har letat igenom hela banan. What? Vad var det som lät? Det var någonting som lät. Jag svär på att det var någonting. What? Shh. Jag ska nu höja Minecraft lite. Så är det bättre här. Den här. Någonting var det som lät ju. Ah, ja. Men i alla fall. alltså. What? What? Okej. Skämtar du eller? Är det just den här kombinationen som öppnar dörren? Va? Men okej. Ja, antar att det. What? Det här är läskigt. Men jag fattar ingenting. Va? Ska det här likna någonting eller vad? Är det någon bild? Vet du, skit i det, nu går vi. Jag orkar inte vara här med. Alltså shit. Gud, nu laggar det till här. Men det var bara min mage. Okej. Vad är det här för ställe? Det är ju den här meteoriten ju som vi såg förut. Jaha, så den är här. Men kanske finns någon låda någonting här. Om vi har tur. Oh shit. Aj. Aj, aj, aj. Aj, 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 aj. Så, det fanns ingenting här. Tror jag inte om vi kan, kanske. Nej, sluta. Hoppa på här istället. Verkar inte som att det är någonting här. Nej, skit i det då. Jag behöver inte den hjälp som den vill ge mig, typ. Jag går upp hit först faktiskt. Badu. Kan klättra upp här kanske, men nej. Det var ett mycket smidigt om nu en enda stod liksom klättrade. Ett träd liksom, eller klätterväxt över hela istället för att tappa. Lab. Ah, så det här är alltså labbet då som jag inte kunde gå in i förut. Och det är bron ju, just det. Just det. Oh shit, oh shit. Shit, oh my god. Åh, oh, jäklar. Måste gå upp hela vägen igen. Det här var glantigt. Okej, så, nu har vi upp igen. Alltså shit, det där stället är skitfarligt. Bort härifrån. vem sätter dörren på insidan? Ah, ja. Burton! En sån har jag alltid velat ha. Faktiskt. toalett, antar jag. Ah, ja, var det ingenting? Nähä. Så ska vi hoppa ner? Nej, jag tänker inte hoppa ner. Ifall att det händer någonting, man vet ju aldrig. Okej. Okay. Så här någonting då. Där är en grotta. Jag antar att det är här vi borde sätta knappen. Men jag vet inte. Tänk om vi behöver den igen. Typ här till exempel. Alltså. Ja, okej. Okay. What is this? It's lapis lazuli. Och lite glowstone.
Vad är det här? Okej. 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 Vad går det här ut på? Okej, vänta nu. Så de gör olika grejer då, alltså. Den släcker och tänder de två då. Okej, vi ska se. Det här måste vara något. Det måste vara någonting genialiskt inplanerat i det här. Ska man släcka eller ska man kanske... Ingen aning. Kan bara se. Kan testa att släcka alla först då kanske. Men vad har de här två? Ska man typ få den att lysa och den? Så är det nog förmodligen. Man ska få den och den att lysa då. Då måste vi stänga av. Hej. Nej. Men nu är ju alla släckta ju. Jag tror inte jag borde ha gjort någonting, men... What? Okej, man ska alltså släcka allihopa då. Okej, ja, det var enkelt. Eller, det kanske inte var enkelt, bara att jag typ har sån himla bra tur. Jag trodde det var typ en vägg här, bara blockera hela trappan. Bara för jävlas. Ja. Okej. Down again. Ursäkta för att jag låter som en hyena. Nej, det gör jag inte. Jag låter som en... Nej, gå upp. Vad är det här? Get each block into its given place. What the fuck? Green? Blue? White? Ah, vänta nu, okej. Men slota. Okej, vänta nu. Green. Okej, så, okej. Här är ju grön ju. Den, men undrar just. Jo, okej. Förmodligen så ska den bort hit då. Förmodligen. Ja. Och, oh shit, gold. Då borde ju den vara här då. Och det måste vara den vita då, eftersom det är järn och den är den mest vita man kan få. Och det här texturepacket gör gärna till så här järnfärgat med. Vi kan visa hur det ser ut egentligen. Men det borde ni veta kanske. Men i alla fall. Okej. Okay. Gold. Ja, men vi kör på det texturepacket. Det var skönt att byta för, faktiskt. Förlåt om jag låter som en... Som en hyena igen. Nej, men... Ja, alltså jag är jättekonstig i halsen idag. Jag vet inte vad det är. Ja. Oh shit. Ja, alla är ju sticky pistons, så... Okej, men nu ska vi börja med en då, kanske? Vi kan ju börja med kanske någon som är tom här. Om vi kanske ska börja lite med kanske den... den här, kanske. Det sitter ingenting här, va? Nej, det sitter röd där, va? Men finns det någon röd? Jag tror inte det finns någon röd, va? Jag kan kolla. Vad står det där? Ser inte. White står det där. Och här står det gold. Där står det green. Det står ingenting om några röda. Vad är några röda för? Tar vi bort dem då, antar jag. Hur man gör nu är det? Okej, men okej. Vi börjar med guld då. För den är ändå lös. Okej. Okej. Nej, men... ska man typ ta den då, eller? Så ja. Måste hinna tycka där, vänta. Okej, så. Nu har jag den där. Okej, borde jag kunna... Så. Det är ju skitsmart det här. Okej. Då måste jag ta den så. Så. Men nu måste vi ta bort den där silvriga. Den kan ju inte vara där. Okej. Vi trycker ner den där. Så. Nej, det gick inte. Testa igen. Där. Nej, fel. Fel. Okej, jag hoppas jag inte buggat där nu. Det här känns som en riktig sån här barn som skulle kunna bugga upp. Så blev jag väldigt ledsen. Tycker jag. Okej, så. Vi gör så här. Den. Vad gör den? Ja, det gör det. Åh, oh, shit. Okej. Okay. Okej, vi gör så här. Vi ställer tillbaka skulden till det där barn.
Men du, what the fuck? Men hur ska vi göra det här? Nu är den där. Men, what? Ska den silver åka den här vägen? Eller? Ja, den borde det. Vi gör så här. Testa att trycka ner den där. Vänder ingenting, nej. Sitter någonting här? Ja, men det sitter ju en här. Du med. Eller? Så, den ska jag trycka på. Men gud vad jobbigt. Det måste många, många knappar. Jag ska alltså trycka på den knappen där. Eller, ja. Den knappen där. Och den knappen där. Nej, men det kommer inte hjälpa. Bör någon pizza så kan gå hit liksom. Det gör inte den. Oh my god. This is so nerve-wracking. Protecting om en engelska dialekta. Nerve-wracking. Alltså what? Men jag borde ju kunna trycka. Jag kan ju inte det, jag kan inte använda den. Vänta, testa igen. Oh, det gick, okej, det gick. Okej, vi får nog. Nej. Men hur ska jag kunna göra nu då? Alltså, den där är där. What the fuck? Oh my god. Oj. Shit. Jag tror jag kan trycka. Jag kan trycka piston. Nej. Nu kan jag nästan garantera att jag buggat upp banan. Ja, men skämtar du eller? Det här är inte en bana som är bra designad. Okej, hörni. Vi gör så här. Jag ska inte fuska på det sättet som ni tror. Jag ska göra så här. Jag ska visa. Okej. Jag ska bara återställa den som det var. För jag vill verkligen göra. Alltså det är säkert en skitrolig bana att köra liksom. Så det har varit avslutat om jag kunde liksom få den att funka. Jag tror det var så det var, va? Ja, det var så det var. Jag bara tar bort det här så att det inte förekommer något annat fusk. Game mode. Sure. Okej. Nu gör vi om det. Okej. Det här ska guld vara. Och hur ser det ut att silver ska vara? Eller vit? Där är det ingenting. Eller där är den sån. Vi börjar med att ta bort den här då. För den här vill jag inte ha. What the fuck? Nej, men den här. Ta bort den här. Ta bort den där. Bitch. Okej. Dupadupadupadup. Men jag vet inte. Ska den. Vad ska vara? Ska den. Vad är den redstone till för egentligen? Jag fattar inte det. I don't get it. Testa att ta upp den igen kanske. Okej, skit i den då. Nu tar vi silver. Nu börjar vi med silver. Gud, det här kommer vara en svår bana. Men det är lite kul med lite utmaning. Som min mamma helt kör. Okej. Trycker ner den. Där. Trycker ner. Okej, vi gör så. Nej. Okej. Sen måste vi ta. Okej. Nej. Nej, jag vill inte riskera att trycka bort pistolen igen. Men det går inte. Men det kommer inte gå. Det kommer inte gå alltså. Hur ska jag kunna få bort den? Sitter det ingen mer piston där? Nej, det gör det inte. Okej, jag måste. Vi tar någon annan färg. Vi tar green. Grön, den är helt fri här. Den måste vi på något sätt kunna få till ett ställe. Vi tar bort den här skiten. Ta bort den skiten så här. Är du döv? Eller hör du inte vad jag säger? Ta bort den skiten så här. Alltså diamond är inte direkt skit, men det är skit för mig. Okej, knapp för ingenting. Det låter bra. Men varför? Jag kan ju inte.
Nu är ju den här inte på... Hur ska jag kunna få bort diamondblocket liksom? Det kommer inte gå. Testa med en annan färg då. Testa med det blue. Ja, men det är ju den som var där. Men... Jag blir riktigt störd på såna här banor. Okej, nu tar jag från början här. Green. Men hur fan? Ja, men... Där, så nu. Och... Där var det ingen knapp på. Jo, där. Sen tar vi den här. Sådär. Här tar vi den där. Nej, det gör vi inte helst. Ta den här kanske. Kör där. Nu kör. Jag kör, kör där. Jag kör kanske vi kör med den där knappen. Så någonting, nu ska vi se. Och den går inte där. Men hur funkar det här? Ja, vänta, jag får tycka den där. Ibland får man vara smart här på scenen, men ibland får man titta vad bra det blev. Alltså ibland är jag stolt över mig själv. Måste ju få in den där på något sätt. Vi måste få bort diamondblocket först. Nej! Dum jag. Diamondblocket ska ju ut där. Men du, skärp dig. Ja, det ska inte vara där. Så. Okej. Okej. Vi får göra så här. Funkar ju det här. Okej. Nu så. Nu är det bara att ta så. Så där. Vänta, vi ska se. Får de komma närmare, tror jag. Där. Ja, den kunde inte gå där. Men what the fuck? Det går inte. Ja, vänta. Den är iväg. Så. Okej, nu så. Nu borde det funka lite bättre. Nu går inte den där. Oj, what? Där fastnade ett öppet läge. Det kan ju inte bli värre. Men! What? Den här går ju inte att få längre. Men du, det är ju en knapp här ju. Alltså, nej men du. Ut. Så vi kan. Oh, yes. Now I have you. Nej, men nu har jag det. Okej. Nu borde man kunna ta den här grejen här. Den här är nördningen. Här borta. Till att... Whoop. Nej, det räcker inte alls. Whoop. Kör där. Det är så vi gör i Köping. Nu borde ju den... Men du, kom hit. Nej! Nu... Ja, men du. Så hämtar vi upp den där. Och sen nu hämtar vi upp den. Nu är diamanten här. Titta här. Titta vad fint. Vad ska den vara? Den ska vara här borta. Okej, men nu är den på väg åt ett håll just. Men så himla bra det blev. Alltså. Ibland blir jag förvånad på mig själv. Vi ska se. Okej, det finns alltså. Den kan vi ju inte använda. Nej. Men den kan vi använda. Nu ska vi se. Den. Så. Så, nu är den utflyttad där. Nu ska vi se, nu borde man bara kunna... Hit the switch. Hit the inte switch. Hit the switch. Nej. Men va? Den. Okej, den. Och den. Och inte alls den. Nej, är det sån här skit? Det var jobbigt. Ja, men det är bara jag så här. Det är inte så svårt egentligen. Varför gråter jag för då? Jag vet inte. Jag kände för det. Där, nu så. Okej, nu ska vi se. Men hur ska vi få in den? Men nu får vi dra in den där, så. Och sen använda den. Och nu är det där! Så bra då det blev! Okej, nu får vi nog sätta igång den här igen, tror jag. Så. Nu så ska vi se. Och så sätter vi igång den där. Nu är den på rätt ställe ändå. Nu är blue där den ska vara. Är det så att det är så? Vänta.
Jag måste bara göra det här för effektens skull. Vänta. I'm so alone. Nej, men alltså seriöst. Jag får avsluta delen här tyvärr. Men i nästa del ska jag fortsätta med det här som jag håller på med. Jag vet inte vad det är. Men det har någonting att göra med levers och grejer. Ja, i alla fall. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon, skriv en kommentar. Så syns vi i del 3. Så, hej då!